sitter vi här i solen och steker. Solen lyser på som fan. I styrelsecentrum. Och vi har precis käkat kebab. Ja, vi har precis träffat André och Pontus och de var ju som de var, så vi gick därifrån. Men nu ska jag filma Paulina lite. Vad ska jag säga? Hej allihopa! Hej allihopa! Jag lever. Jag lever. Ja, hon lever allihopa. Jag klarar inte gräsan. Ja, och tyvärr så störtade hon i Spanien, men hon sprang hem igen för att hon saknade mig så mycket. Ja, exakt så där. Ja, Paulina berättade om allt ni gjorde i Thailand. Jag knullade. Ja, får jag säga vem det var? Nej. Okej, nej jag får inte säga vem det var. Men hon fick i alla fall ett ligg. Ja, det här är dagens outfit för mig, Desiree Nilsson. Ett par äkta Chanel-skor för 10 000. Ett par vita jeans. En rosa tröja. Min fina guldklocka. Och mina snygga solbriller. Ja, annars så är livet jävligt nice just nu. Men ni får ha det så jäkla bra.